Vad vore livet utan nätverk? Ja, inte speciellt skoj. Jag tänkte att vi skulle ta och kika lite grann på hur vi kan använda oss av nätverk i vår virtuella miljö. Så häng med! Om vi tittar på hur det ser ut i ett normalt företagsnät så har vi någon form av data nätskoppling till internet. Det här kommer normalt sett genom någon form av brandvägg och når en router. Routern ser till att skicka vidare till trafiken till någon slags concentrator eller någon form av switch som ser till att segmentera ut trafiken till olika delar av nätverket. På det där sättet så brukar man normalt sett styra upp ett företagsnät. Vi kan naturligtvis göra allt det här och mycket mer med VirtualBox eller annan programvara för virtualisering av nätverk. Det är nämligen exakt det vi ska prata om nu. I ett företagsnät som är virtuellt så kan vi på samma sätt som vi kan virtualisera och skapa oss en virtuell hårddisk eller en virtuell processor eller en virtuell någonting annat, USB eller vad som helst. På samma sätt som vi kan göra det så kan vi naturligtvis även virtualisera nätverk i exempelvis VirtualBox. När vi virtualiserar nätverk så virtualiserar vi de ingående komponenterna som ett nätverk normalt sett har med switchar och routrar och fysiska dittan och dattan, nätverkskort, kablar och så vidare. Allt det där kan vi virtualisera på samma sätt som vi kan bygga det rent fysiskt. Skillnaden mellan att virtualisera hårdvara i form av servrar och så vidare och knyta ihop de här till en virtuell maskin, till en virtuell dator. Skillnaden däremellan och att virtualisera nätverket är egentligen ingen alls. Vi går tillväga på exakt samma sätt. Vi låter istället för att vårt nätverkskort är ett fysiskt sak som vi stoppar in i datorn, så låter vi istället nätverkskortet vara en programmodul som vi kopplar till vår dator. Vi kan virtualisera till exempel andra nätverkssaker såsom DHCP-servrar som ser till att ge mig IP-adresser när jag ansluter till nätverket. Vi kan se ett betydligt minskat behov av fysiska switchar. Vi har ett betydligt mindre behov av fysiska switchar om vi använder oss av virtualisering. Naturligtvis så kommer klienterna fortfarande att behöva stoppa in sin nätverksladd någonstans. Men i och med att vi kan virtualisera nätverket för hela serversidan så blir det då betydligt färre sladdar också som används. Vad det gäller VirtualBox så finns det väldigt många olika typer av virtuella nätverk som vi kan skapa i VirtualBox. Och jag tänkte att vi skulle kika på de typerna nu helt enkelt. Om vi listar upp dem. NAT Network, Bridge Adapter, Internal Network, Host Only Adapter och Generic Driver. Det är de olika val som vi har för nätverkskort. Och jag tänkte vi skulle ta och kika lite grann på vad de olika är för något. När jag installerar en ny virtuell maskin så kommer det även att installeras ett virtuellt nätverkskort. Många andra virtuella saker kommer ju naturligtvis att skapas när jag skapar mig en ny virtuell maskin. Och en av alla sakerna som skapas är ett virtuellt nätverkskort. NAT är default-valet för nätverkskort som jag skapar. Med ett NAT-nätverkskort så fungerar det på det sättet att ett gästoperativsystem, alltså det som jag har i min virtuella maskin, det operativsystemet, kan komma åt internet
men internet kan inte komma åt min virtuella maskin. Inte heller så kan host OS, det vill säga det operativsystem som den fysiska datorn eller någon annan har, det kan inte nå gästen. Ett NAT-nätverk är det vanliga alternativet när du installerar, och det gör att den virtuella maskinen du precis har skapat kan komma åt internet och allt annat på internet, men inte tvärtom. Gästoperativsystemet får en IP-adress av DHCP-servern som finns inbyggd i VirtualBox, och när du skapar en virtuell maskin så skapas det, eller ja, faktum är att det skapas redan när du installerar VirtualBox, en liten DHCP-server som är inbyggd, och DHCP-servern är den apparaten som ser till att dela ut IP-adresser till enheter som finns på nätverket. I vanliga fall så är adressen för den här DHCP-servern när man har den i NAT-läge 10.0.2.2, en IP-adress som ni antagligen inte kommer att behöva. Ni kommer att se den dock, därför att den här DHCP-serverns adress är den som väljs som default gateway för nätverket. Bra förklarande text, men det hade varit kul med en bild på det också. Så här ser NAT Network ut, eller NAT ut om vi tittar på det. VirtualBox Host har vi där nere. I den här VirtualBox Host så har jag nu två stycken virtuella maskiner. Jag kallar dem för NAT, eller för VM1 och för VM2. Jag har en koppling till internet som går till en router som kopplas med nätverkskortet till min vanliga fysiska dator. I min VirtualBox så har jag två stycken virtuella maskiner uppsatta. Varje maskin kommer för varje maskin att ha en NAT-apparat igång, och default gatewayen för båda dessa virtuella maskiner, alltså vägen som nätverkstrafiken tar för att komma ut, är 10.0.2.2, det vill säga samma IP-adress för båda maskinerna. Det här är två stycken olika maskiner. Mina virtuella maskiner har IP-adressen 10.0.2.15. Varje virtuell maskin i mitt NAT-nätverk har den där adressen, men det här är en egen adress som varje maskin har. Tänk dig att den sträckade linjen runt min virtuella maskin är hela min värld, så att säga. Jag kan inte komma utanför min värld, såvida jag inte går igenom VirtualBox för att komma ut på internet. NAT står för Network Address Translation och ser till att skapa mig ett låtsasnätverk där jag kan låta flera maskiner ha mer eller mindre samma IP-adress för att komma ut. Standard gatewayen för mina nätverk, hur många de än är 10.0.2.2, oavsett hur många stycken nätverk jag har, så att säga. Nästa apparat som jag tänkte vi kunde prata om, nästa typ av nätverk som vi kan skapa i VirtualBox, heter NAT Network. Den liknar väldigt mycket NAT-läge som en vanlig hemmarouter har, eller en företagsrouter. När jag gör ett NAT Network så kan alla virtuella maskiner som jag skapar kommunicera med varandra. De kan dessutom kommunicera med internet. Däremot kan jag inte göra tvärtom. Jag kan alltså inte från internet nå en maskin som är i NAT Network-läge. Jag kan heller inte från host-operativsystemet nå gästoperativsystemet. Så det handlar om att skapa, eller den här typen av nätverk liknar väldigt mycket den vanliga typ av nätverk som jag har i en vanlig hemrouter. Kanske är det enklast att se en bild på hur det fungerar.
internet kommer in till min switch eller router eller vad det kan vara för någonting. Den kopplas till nätverkskortet på min fysiska dator. Och ifrån min VirtualBox så har jag nu skapat mig en virtuell switch. Den virtuella switchen kallar vi för NAT Network. I den här NAT Network har jag tre stycken virtuella maskiner kopplade till den. VM1, VM2 och VM3. De här tre virtuella maskinerna har egna IP-adresser. 10.02.5, .6 och .7 för den tredje och sista virtuella maskinen. De här är då kopplade till en virtuell switch och den här virtuella switchen är mitt NAT Network. Eftersom maskinerna är kopplade till den här virtuella switchen så kan maskinerna kommunicera med varandra, men jag kan inte från internet nå mina virtuella maskiner. Det finns ingen adressöversättare som låter mig kommunicera från det hållet. Däremot så kan jag kommunicera från den virtuella maskinen och ut på nätet. Inkopplat även i den här virtuella switchen finns min NAT-apparat och min DHCP-server. DHCP-servern är den som är ansvarig för att dela ut adresser på det här virtuella NAT Network, alltså 10.02.3 har adressen till servern som ger IP-adresser till mina tre stycken virtuella maskiner. NAT-apparaten som vi hittar nere i VirtualBox är den som är ansvarig för att översätta trafiken som går ifrån de virtuella maskinerna ut till internet. Däremot har den by design inte översättningsapparat för att ta sig från internet in till den virtuella miljön. Anledningen är naturligtvis säkerhetsrelaterad. Jag kan, om jag vill, koppla mig i min virtuella maskin och komma ut på internet, men för att internet ska kunna komma åt min maskin på insidan, mitt virtuella nät, så behöver jag göra något extra eller använda någon annan typ av nätverk. I den här typen av nätverk så är det helt enkelt låst. Jag kan inte ändra, jag kan inte ta mig ifrån internet till min virtuella maskin utan att göra någonting. Vi kommer till nästa typ av nätverksadapter som är en bridged adapter. En bridge adapter skapar ett nätverkskort som är ett virtuellt nätverkskort men uppträder som om det vore ett helt vanligt nätverkskort. En bridged adapter blir som en helt vanlig dator på nätverket. En bridged adapter nätverkskort kan jag kommunicera med hur som helst. Jag kan kommunicera från den virtuella maskinen ut på internet. Jag kan även kommunicera från internet rakt in till den virtuella maskinen. Det här bridge adapter blir som ett vanligt nätverkskort. Som vi ser har jag en liten varningssymbol där nere i bilden också. Anledningen till att den här lilla varningssymbolen är där är att eftersom datorn nu blir som en helt vanlig dator i mitt nätverk och nåbar ifrån alla håll och kanter, så blir den ju fullständigt tillgänglig från internet. Inga konstigheter att låta servern vara tillgänglig från internet, men vi måste skydda datorn nu. I och med att vår dator är möjlig att komma åt ifrån internet så behöver vi helt enkelt skydda datorn. Vi behöver lägga på de vanliga skydden på datorn som gör att vi kan använda datorn på internet på ett säkert sätt, så att säga. Vi kan inte installera något dumt på den här datorn av den enkla anledningen att det där dumma vi installerade kommer att kunna kommas åt via internet. Det kan bli lite farligt. En liten förklarande bild på hur en bridged adapter fungerar har vi också.
Vi har en VirtualBox host längst ner i bilden. Den har en IP-adress 10.10.10.72. Jag har kopplat till 3 stycken virtuella maskiner och gett de här virtuella maskinerna ett nätverkskort av typen Bridged Adapter. På samma sätt som min fysiska dator kommer att få en IP-adress av DHCP-servern, troligtvis uppe i vår switch i mitten av bilden där. På samma sätt som att den kommer att tilldelas en IP-adress så kommer även mina virtuella maskiner att tilldelas varsin IP-adress. Det här är en smidig lösning om du vill tillåta trafik både från den virtuella maskinen och internet och vice versa, med en liten brasklapp att se till att den virtuella maskinen är uppsäkrad. Ingenting kommer att skydda dig nämligen. Det här blir som ett fysiskt nätverk och din virtuella dator kommer att ta så att säga steget in i den fysiska världen i och med att vi inte har någon räddningsplanka mellan den virtuella maskinen och det stora stygga internet. Nästa typ av nätverk är internal network. Internal network är när en virtuell maskin är kopplad, alltså vi skapar ett isolerat virtuellt nätverk av den. Och om du skapar flera stycken datorer med hjälp av internal network så kommer de att kunna kommunicera med varandra och enbart med varandra. Vi kan inte använda internal network för att kommunicera på något annat sätt. Våra virtuella maskiner kan inte kommunicera med internet. Internet kan inte kommunicera med de virtuella maskinerna. Det är bara de virtuella maskinerna som kan kommunicera sinsemellan. Vi tar en liten bild på det där som förklarar det hela lite grann. Så här ser internal network ut. Vi har skapat oss 3 stycken virtuella maskiner och dessa 3 virtuella maskiner kan prata med varandra. Det finns ingen koppling som gör att vi kan komma ut på internet och vi kan heller inte komma från internet in till våra virtuella maskiner. Så vi har skapat oss 3 stycken virtuella maskiner. För varje sån här virtuell maskin så har vi sagt att nätverksadaptern är av typen internal network. Och vi får IP-adresser som ger oss tillåtelse eller tillgång till att konfigurera och använda de här maskinerna på ett virtuellt nätverk. Vi kan inte kommunicera utanför vårt virtuella nätverk, men vi kan kommunicera med varandra inom det virtuella nätverket. Så det där blir nästa sak att tänka igenom. Vi kommer fram till nästa typ, host-only adapter. En host-only adapter använder vi, som namnet kanske antyder, för att kommunicera mellan hosten och gästen, det vill säga mellan den fysiska datorn och den virtuella datorn. Som vi har kommit överens om tidigare så kan vi med till exempel NAT Network eller NAT-adaptern kommunicera från vår virtuella maskin ut på internet eller ut. Men vi kan inte kommunicera mellan den fysiska datorn och den virtuella miljön. Vi kan inte connecta till våran virtuella dator utan en host-only adapter. Så host-only adaptern är en specialadapter, ett specialnätverkskort som vi använder just för kommunikationen mellan den fysiska datorn och vår virtuella miljö helt enkelt. Vi tar en bild på det där. I det här fallet så använder jag host-only adapter. I det här fallet så har jag 3 stycken virtuella maskiner med varsin IP-adress. Jag kan i och med att jag använder host-only adaptern på de här från min VirtualBox host, det vill säga från min vanliga Windows-dator eller vad det nu må vara, så kan jag med hjälp av det här nätverkskortet kommunicera med mina virtuella maskiner. Något som jag inte kunde annars, såvida jag inte använde Bridged Adapter.
Man kan i Linux ha ett nätverkskort, man kan i Linux ha 2, 3, 4 eller 76 stycken nätverkskort. Inte helt ovanligt är det att man använder en NAT-adapter för kommunikationen mellan den virtuella maskinen och ut på internet, och att man skapar ett nytt nätverkskort, en host-only-adapter, som ger mig möjligheten att kommunicera från internet in till min virtuella maskin. Så normalt sett, eller inte normalt sett, men man kan definitivt använda flera nätverkskort. En för kommunikationen utåt och en för kommunikationen inåt. Om vi tar och kikar lite grann på en sammanfattning av de olika nätverkstyperna som vi har i VirtualBox, så ser vi dem här. Not attached, alltså man har inget nätverkskort. Sen har vi NAT, NAT Network, Bridged, Internal och Host Only. Vi kan på plus- och minustecknena här se vilka typer av adaptrar som fungerar i olika lägen. Plus betyder att det funkar och minus att det inte funkar. Om jag till exempel har en Bridged adapter så ser vi att det är gröna plus på alla. Jag kan kommunicera hur som helst med en bridge adapter. Om vi tar en host only adapter å andra sidan längst ner, så ser jag att jag kan kommunicera mellan virtuella maskiner. Jag kan från den virtuella maskinen kommunicera med hosten. Jag kan från den virtuella maskinen jag kan från hosten kommunicera med den virtuella maskinen, men jag kan däremot inte ta mig till nätverket som den virtuella maskinen ligger på. Port forward står det på några där. Det innebär att jag kan kommunicera om jag använder port forward. Vad är då port forward för någonting? Tänkte jag att vi kan ju faktiskt ta och prata lite grann om vad port forward är. Port forward är ett sätt som vi kan använda oss av för att låta kommunikationen gå mellan från något interface till en dator med hjälp av speciella regler. Jag tänkte vi kan ta och kika lite grann på hur en port forward regel skulle kunna tänkas se ut. Och lite grann vad port forward är för något. Port forward sätter vi på ett interface på en dator eller liknande som är längst ut i vårt nätverk. Ofta så är det en router eller något liknande som vi kan sätta port forwarding på. När trafik kommer till den här routern eller vad det kan tänkas vara och trafiken frågar efter en viss portnummer, då kan vi omdirigera trafiken att gå till en viss dator, en viss IP-adress. Normalt sett så använder man port forward för att man har en router som stänger ens nätverk, men så öppnar man vissa ställen i den här routern och skickar just den trafiken vidare till en viss dator. Det kan exempelvis röra sig om att vi har en webbserver där borta. Och då kan vi styra om all webbtrafik till den där datorn. Vi har en SSH-server igång där borta. Då kan vi styra om SSH-trafiken till just den där datorn. Ett exempel på hur vi kan få det här att funka med port forward ser vi här. Det här är en liten bild som finns ifrån en router. Jag ser här om porten som efterfrågas är port nummer 80 och protokollet som efterfrågas är TCP. Då ska trafiken skickas vidare till datorn som har IP-adressen 192.168.1.10 och den ska få porten 80. Jag ändrar inte porten på den där, ändrar inte porten på någon. Om det kommer till mitt router trafik som frågar efter till exempel port nummer 22 som är SSH-porten, så ska den trafiken skickas vidare till en dator som har IP-adressen 192.168.1.10. Om den efterfrågade porten är 62.694. Så skickas den trafiken vidare till datorn som har IP-adressen 192.168.1.54. I det sista fallet där så är det helt enkelt för att kunna spela Minecraft på en viss dator hemma på mitt nätverk. Så
Beroende på vilken adress som efterfrågas till mitt yttre routerinterface så kan jag då omdirigera trafiken till en viss specifik dator. Och det är precis det som man använder just port forward till. På samma sätt så kan jag då använda port forward-regler i mina virtuella datorer för att port forwarda trafik till en viss specifik virtuell maskin beroende på vilken trafik som efterfrågas så att säga. Det var det jag hade för er nu. Jag tänkte skulle ta och kika lite grann på de olika typerna av nätverksinterface som vi kan använda oss av när vi tittar på VirtualBox. Så vi hoppar in i VirtualBox och kikar på de virtuella nätverkstyperna som vi har där att välja bland.